Undrar hur man får det här kännas bra då. Vi får se. Jag tror som sagt var att det här kommer sluta bra, att det kommer bli fint. Dresden och Warszawa och hela årsrema. Det där bombandet, det liksom lever ju kvar in i vår tid alltså. Man läser ju då och då om hur man har bombat av misstag, som man bombat ett bröllop. Jag vet inte hur många gånger, både i Afghanistan och i Kosovo, eller Serbien och i Irak. Bröllopsgäster som har blivit bombade. Så den här scenen, eller den här filmen, den visar just det här. Fan, du får inte bomba folk.